Hallå då! Det är Kimus här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Så, vi är tillbaka där vi avslutade förra gången, men nu ser det lite annorlunda ut. Vi har en väg, vi har ett hus, vi har två små hus. Och vi har fixat till det här berget. Om ni minns det från förra avsnittet så såg detta berget helt wack ut, för det var ett stort hål i det, om man säger så. En grotta. Så jag har gjort om det så att det ser lite mera ut som ett glaciärberg. Gjorde jag på en livestream. Alltså förut, all den här snön och så här har jag byggt upp nu. Så förut var det ju bara ett stort hål ända upp hit typ. Men sen tänkte jag också så här att det hade varit coolt om i detta berget så var det en restaurang typ. Så man kan sitta här och käka liksom. Och här uppe finns ett till bord med glaciärisen som fönster liksom. Så det är jag ganska nöjd med. Jag är glad att man inte ser att det är så här om man kollar utifrån liksom. Det är först när man är där inne som man märker att det är ens en grej. Här ser det ju bara ut som ett vanligt glaciär liksom. Så ja. Har även huggit ut lite mera träd. Jag vet inte om ni märker det, men det är lite mera rensat nu än vad det var efter förra avsnittet. Och ja, jag har börjat bygga den här alpstaden då. Med alphus. Och någonting som jag tycker utmärker alperna väldigt, det är liksom stora balkonger, stora gavlar och glada färger på fönsterkarmar. Men det här är ett väldigt traditionellt alphus. Idag tänkte jag att vi uppe på den här kullen skulle bygga ett lite mer modernt hus. Så fortfarande så här traditionellt med stockar och sånt. Men lite mera stora fönster och så här som man skulle kunna tänka sig att ett modernt alphus har. Så jag tänker att vi kan ju börja med att framea ut huset liksom. Förstås vill vi ha en ingång. Ja, men vi kan ta det här. Oj. Så något sånt, där har vi en ingång så småningom. Och sen är det väl rimligt att på efter tre stycken så gör man en till, en, två, tre, så det, nästa kommer här. Så på den här sidan tänker jag att det inte ska vara så mycket fönster, men på den här sidan där vi har utsikt över dalen ska det vara betydligt mer fönster. Så där skulle vi kunna gå en, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Dit? Eller ska vi köra fyra? Om vi tar fyra och så en. Och så sen fyra igen. Det kanske är lagom. En, två, tre, fyra. Det betyder att den ska vara här. En, två, tre, fyra. Okej, så här tänker jag. Nu blir det intressant här. Jag tror egentligen att de här ska ju flytta ett block. Eller ett snäpp till. Det kommer bli ett väldigt stort hus då. Men det är ju lite coolt. Så där den sitter nu. Så det blir symmetriskt här framifrån. Men så tänker jag att taket ska inte vara symmetriskt. Om ni förstår vad jag menar. Att gaven inte går i mitten utan lite på sidan. Det känns som att det, så blir det med moderna hus ofta. Att gaven inte är centrerad. Och det tror jag kan bli coolt. Så om vi bestämmer oss för att gaven ska gå här till exempel. Make no mess sense. Så kommer den här gå upp ganska högt. Och så kommer gaven från de två. Ja, men det tror jag på. Det tror jag på. Och sen ska vi ha ganska stora fönster här då. Så vi kan börja med att sätta lite mossy cobble här. Eller ett snäpp in kanske är rimligare. Om det är där som resten av huset ska gå. Jag tror att vi kan höja upp den här hela vägen hit egentligen. Kanske med källarfönster. Hade det varit lite ballt. Man kan inte göra... Man kan göra mossy... Oh my god, det här visste jag inte ens. Coolt. Då gör vi några sådana och några sådana. Alltså, passar vi på att sova.
För vad vi kan göra nu, det är typ så här. Så blir det som ett källarfönster där. Och här också får det ju vara förstås. Ja, det där blir jättebra. Och så sen får vi bara connecta allt detta med mossy stone. Så mossy kanske inte känns som modernt. Och det köper jag. Men jag tror att detta kan bli nice. Vi kan sätta dem här där, så flyr vi över dem. Jag tror att detta ändå kan bli nice alltså. Vi får flytta på alla de här kistorna också, inser jag ju. Om vi först sätter ut ett golv, vi kan ta birch för att få det lite mer moderna, den moderna känslan. Mm, det kanske är för ljust. Jag provar vanlig oak istället. Eftersom allting annat här är så mörkt så kommer oak se ljust ut, right? Det här såg nästan bara skrikande ljust ut. Vi börjar så här. Ja, det här tror jag direkt är bättre alltså. Kan vi sätta ut en workbench där. Så kan vi ta deep slate tiles här. Så kan man ha typ ett kök här. Som är lite snyggt med deep slate tiles. Och nu blir nästa projekt att flytta kistorna. Jag tänker att vi kan ha ett kistrum här. All right. Så då har vi rensat bort de skiterna. Och även täckt igen med golvet. Så nu har vi lite kistor här och lite mer snyggt. Så nästa steg är nog att ta lite spruce wood. Och börja stapla så här, right? Eller så snarare. Här tar vi återigen fönster. Okej, så här blir det lite annorlunda. Den här ska ju vara så här i alla fall, så mycket vet vi. Och sen är frågan hur vi gör. Vi vill ha lite trappor nu, oavsett. Så skulle vi kunna ha 1, 2, 3, 4 kanske. Och sen en stolpe. Ah nej, vi gör så här. 5, stolpe 3. Kan det bli snyggt, tro? Jag tror att det kan bli snyggt. Och här har vi basically bara en, va? 1, 2, 3, 4, 5. Ja, men det där kan nog bli snyggt. Alltså, för då får vi liksom lite stora fönster på den sidan helt enkelt. Låt mig se hur detta ser ut nerifrån. Ja, men det är ungefär så jag tänker mig, tror jag. Det är svårt att avgöra nu, men ja. Det är ungefär så jag tänkt mig, som det ser ut som att det kommer bli nu. Då är frågan om vi ska ha 2 höga eller 1 höga fönster här. På de här sidorna blir det nog 1 höga. På de här skulle det kunna bli 2 höga. Vi skulle även kunna ha ett fönster över dörren. Inte det lite ballt? Sådär. För att hålla kvar i den 2-symmetrin. Och sen får vi göra så här. Att vi går upp och så ska det vara en sån. Och här blir det återigen 2 höga. Åtminstone den här kommer gå diagonalt upp, tänker jag mig. Så här borta vet vi att det kommer vara så där till exempel. Sen får vi ta lite dark logs. Och höja upp de här. Och så kan vi höja upp de här. Det är lugnt. Och nu då. Så vill vi ha ett tak. Av kanske deep slate, men jag kanske är ännu mer inne på stone. Faktiskt, för att det är lite ljusare helt enkelt. Och så har vi så här går den ut. Ska direkt
bara kolla så att inte stone är alldeles för ljus. För jag är lite rädd att det är det. Förstår ni vad jag menar? Det där är inte optimalt egentligen. När resten är så mörkt. Frågan är om deep slate är optimalt. För vi har ju cobble deep slate, det är ju en sak. Men den, alltså ren deep slate, motsvarigheten till clean stone. Kan man göra slabs och sånt av den? Nope. Attans. Då får det bli cobbled deep slate helt enkelt. Det är ju inte lika mörkt som deep slate tiles i alla fall. Så det är nice. Och då kommer den ju gå upp så här, right? All right. Så sätter vi ut dem så. Och så bygger vi klart det här fönstret så där. Och nästa fönster är bara att sätta ut dem här. Så där. Det där gillar jag. Det där gillar jag. Här skulle vi vilja ha en stolpe också. Eller vi kanske till och med vill ha stolpen här ute. Så då gör det inget om det är trä där. Och så har vi stolpen här. Det här blir riktigt nice. Så här har vi toppen. Alltså det här blir episkt. Det här blir faktiskt episkt. Och hoppa upp på taket. Det är inte jättemycket kvar, men det är en sån här rad. Wow, jag tror det var mer. Men okej, okay. Där har vi det. Ska se hur detta ser ut här bortifrån. Jo då. Sen tänker jag att vi sätter stockar så här. All right. Så om vi går in här. Så kan vi ha ett loft då. Där uppe. Right. Det blir väldigt högt, men det är nice. Här borta får vi typ ha en stock istället. Så blir det lite snyggare. Om vi tar bort dem här. Och så gör vi den i stone egentligen. Det är nog coolast. Sådär. Inte det där balt, eller? Så till köket skulle vi kunna ha en sån här mellanvägg. Eller halvvägg. Det tror jag blir snyggt. Okej, okay, så vi gör den så. Och så här får vi bara ha slabs. Ja, vi hade exakt två spruce slabs. Det var ju perfekt. Så där. Cobblestone har vi knappt, va? Vi har en cobblestone. Så vi kan inte göra någon ugn ännu. Men det är för ett annat projekt. Vi kan ta lite fences och sätta här uppe på loftet. Det sista vi ska göra är att sätta upp fönster på loftet. Så här ska vi ha ett fönster till exempel. Och här ska vi ha ett fönster. Så ser det lite snyggare ut från den här sidan. Kolla! Och om vi nu går och lägger oss uppe på loftet. Och
Och så går vi ut och kollar hur detta ser ut från framsidan. Kom igen, var snyggt nu då. Oj. Mhm. Det där fönstret är lite väl stort, känner jag. Så det här kommer jag separera in i två fönster. Det där var mycket bättre. Håller ni med eller? Det där gjorde faktiskt mycket. Och sen kanske vi ska sänka ner gränsen mellan fönstren och taket ett steg. Det vill säga att vi tar bort den här, sätter dit den, tar bort den där och sätter dit den. Samt tar bort den översta här. Och sätter dit den. Och så går vi bort till de här fönstren och gör samma sak här. Jag tror det är snyggare. Ja. Sen ska vi ha ett källarområde också. Men vi kan börja med att gå in och tända lite lampor här inne. Just nu är det väldigt mörkt. Det där är ju ganska mysigt. Ja, men det här var väl ungefär vad jag hade räknat med att det skulle bli. Ett stort öppet med stora fönster. Då är det bara att göra en källare. Vi kan nog använda Cobble Deep Slate här. Alltså det där är typ jättefult, men jag gillar det. Den här källaren ska vara så här riktigt skev. Så det är... Dels orkar jag inte gå och gräva efter mera... Det är ju en del av det också liksom. Men det är ganska lustigt att källaren är... möglig liksom, och att det inte är omhändertaget överhuvudtaget. Okej, så här gör vi. Vi blandar fett mycket här nere. Så nu har vi lite såna här som ska sättas på sina ställen. Just det, vi kommer inte behöva den nedersta raden här heller. Kommer på. För det ska vara golv. Funkar de där? De är jag lite skeptiska till att de passar in i detta. De är väldigt ljusa. Här tar vi faktiskt dark oak. Det här, gubbar. Vi får en trappa som går ner typ här. Om det inte är för fult. All right. Så ska vi också fixa så att de här är slabs. Så man inte slår huvudet i dem när man går där. Sen här har vi en stolpe ner som håller källaren uppe. Nice. Och vi kommer behöva facklor, vanliga jävla facklor nu. Så där kan vi sätta lite facklor så. En där. Och så nere i källaren såklart. Okej. Det där är ju ganska valt. Huh. Och här bortifrån ser det ut så där. Not bad. Och det är nog allt för idag. Så prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Om du tycker göra. Hej då!